Hei dit, så atra en nødje parster av Hjertamal der. Og Hjertamal til et prat med Paul Ferre og med Kjolvan Daniel Adol Jakobsen. Og akkurat teknikere her til Anja Hansen. Hun tek seg øtlen til tekniska vi at stegge opp og at redigere. Og Hjertamal til etter hånden kanskje blir det kjent, så at jeg får spyrre Paul hva du ligger hånden av hjertet. Så først, Paul, hva ligger av hjertet det? Ja, det Johannes 4. Ja. Det omtag og Jesus måtte fære kjøkken Samaria. Og det kom så bratt jeg til meg i morgen, nettopp hentan her, hentingen. Vi leser i første verset at ta i herren og fikk jeg vite at fariseren rett og frakt av Jesus var han flere lærersvøyner og døpte flere enn Johannes. Det var ikke Jesus selv som døpte, men lærersvøyner hans. Ta for han ur Judea, og for å sted at til Galilea, han måtte ta affæra Jøgton Samaria. Ja. Til at det her måtte, altså her verden øker vi en sånn hjertemale, som han måtte nå. Akkurat, ja. Til disse kvinner som han vokste om, og alt det jo i Samaria. Ja. Og da husker nok så vel at jeg kan ta frem til at vi leser at han skulle først kunne gjøre seg i Jerusalem, så skulle det være til Samaria. Og nå han vært her i Judea, og nå fører han til Samaria. Så til han en 4 minutter av det som hendte 17. teg. Haljanten var kommet, og han fører først til teg i Jerusalem, og så fører han til Samaria. Så utlockar han, vatningar. Ja. Så jeg husker om at det her, disse hentingene sjølva, og det som hendte, altså. Og vi leser, tok oss øyne lesen i midtelen. Ja, så kom han til bo i Samaria, som var til skikar, stått fra Gjerarstikken, og Jakob gav Josef sine sønner. Her var brunner Jakobs. Jesus som var med av affærene, satt nå her ved brunnen, ta var hon satt av tøyman, ta kom kvinna ur Samaria til vattnet, og Jesus sier vi henne at gjør mer å drekke. Tøy lærersvenner hans var farne av stegen og bøyene kjempe med alt. Ta sier henne samverska kvinna vi han, hvordan blir det til at du som jøte blir med samverska kvinna om nekka drekka, til jøter koma ikke sammen vi samverger. Jesus svarer henne, hei du kjent gav og gods, og hvis du hver han som sier vi til gjør mer å drekke, så hei du be han, og han givet der livende vatt. Så han får bare til kjæsene. Ja. Vi ser noen øren enn hjertet henne da. Jeg husker om at det her måtte fære. Måtte, ja. Det ene at gjøta var vanlige tegjinger utan Samaria, og til langt feriene, øylandeg, så det var ved middelen Galilea og Jerusalem, eller Judea. Ja. Og man kan si at han måtte fære at han ringa tøy, men det er ikke viktig til han. Nei. Jeg tykker han måtte fære tøy at han skulle møte. Jeg ser først disse kvinnene her. Nettopp, ja. Ja, at det er så underfullt å lese at akkurat i løy vi akkurat kjenner vi til at vi må få vi må fære en nære løy enn vi til atla. Ja. Og så fære vi. Og så hentet det bare således som Herren lette det hente det som vi får til. Ja, akkurat. Ja. Og det var ikke noe som man endelig visste i åren, det kan man, men det er noe som løyve selv som fullt av hentingen og underfotlen inn i alt det her, det er vi vidskiften ved å grøyte av mennesker som ikke er det godt. Ja. Nu har jag valgt å kalla hinna sendingen som Hjertamal blir en parste av for vi veien. Ja. Og her sannelig vi veien. Det er veien, ja. Jesus kommer inn av henne av ved, eller leter henne komme inn av sin ved. Ja, nettopp. Vi har stillet seg 4 faktisk. Da. Sette seg her ved brunnen, ja. Ja, det var akkurat sagt. Hon slapp ikke undan av møten. Nei, det slapp hun ikke. Nei, hon måtte ha vatten. Ja. Ja. Og hun måtte få vatten, altså det livande vatten. Ja, det livande vatten, ja. Nettopp.
Men jag halt att det här ofta stäcker vi oss ner ta Jesus svärar en hej to känt gavgods. Ja. Och visste du kvar han som säger vitte ger mig dräcka. Så hej to be han och han hej givet här livande vatten. Han säger om metalland vad det var säger att det är någon för malbäring kan över om sig själva utan att göra sig till mer än han ja. Nej. Han ger sig till gavgods. Ja, han ger sig till gavorna som ska gevas henne, ja. Ja, och det är så störst ösnen till Petrus sida så inom brevet förra. Att det som har en kvar av vakna finns ju nöje gav. Tjänar sådär kvar öron vid henne som gav hushållare i markfalten nöje gods. Ja. Alltså, och det är det som vi ösnen sett till hushållare i, va? Akkurat. Ja. Jag också är att det är redan människor där som de vet inte vad det är de välja fra. Tror jag att de känner inte gavgods. Nej, nettopp. Och det är faktiskt rätt synd. Ja. Men här är vi som så är hans likam till att säga att det som tryck var han. Och vi tror att här finns hela andan och hjärta. Ja. Är det likam hans Ja. Att vi är sett att vara det som kommer i vägen. Eller av vägen, Ja, och är vi likam hans så ser han till en människa livet sig bred och inom en kvarjon år som gånger ut av monnegods. Ja. Och här är Johannes tjej säger han säger hej du känt gav gods så hej du be han. Ja. Och han hej givet här livande var. Att säga han om antandet jag skulle få som tror jag han till antan väl känna att Jesus var en fullkomna. Så här är otroligt en däck kvar underfotlar utsagten som kom av hans ramonne och färra på inte hjärsta. Och sen tar jag säger att det är att vi vet inte att vi välja näka fram om han. Att, men tar vi då smacka och säga att Herren är gåvor så har det löja man för att välja näka än han. Nej, jag är samtidigt om till att jag ber till. Nej. Du tar och häver smacka till absolut allra bästa. Ja. Så vet det inte nog vi näka annan. Och här är inte annan och i hessen heime som kan sättas på syna av tog som Jesus är och det som han ger oss. Nettopp, ja. Det är avfattligt, ja. Och det är ju här och i Guds inske är fire akkurat, at vi ikke bare skulle ha hørst om, men at vi selv skulle få lov til at smakka og drekka dette livande vatten, Ja, nettopp, ja. Og komme kjenne seg gavene. Gav i hele andan, som han sier her, akkurat som det. Ja, altså, det var fire tjøkkene, så en lengre kapittel som hentet han. Så suttet vi så med vi fire tjøkkene kapittelen som gjør oss omettelig godt at liv og ja. Ja. Så han sier vi henne, hei du kjent gav og gods. Og visste du hva han som sier vi til, gjør meg å drekke. Så hei du be han ikke ut av livende vatt. Og så etter svære sa henne. Kvinnan sier vi henne, Herre, du hever jo ikke å dreie opp vatten vi, og brunnerne djupor. Kvean i hever til å ta hitt livande vattne. Ja. Ja, det är så öjligt sant att det är maten som Jesus kommer in i liv henne på. Att hon dog inte så mycket annat än det naturliga. Hon känner inte till något annat vatten. Än det naturliga vatten som kan räckas och brukas till att vaska via. Ja. Men här kommer en som har ett annat vatten. Och han säger så vi han det här att kvart han dricker av Jesu vattnet skall tysta åter. Men han dricker av vattnet och ger honom skall inte tysta och i alla över. Nej, vattnet och ger honom ska vara en källa av vattnet som springer upp till övet liv. Och de har haft en goda samtal. Ja. Kvinnan blev förtrolig vid han. Kjartan var öjla skeptiska börjar vi. Ja. Och ta säger hon vid han. Herre, gjev mer hetta vatten, så tyst ikke,
och kan släppa fra att komma här efter vattnet. Så här så jag vill ta i här. Jesus som kommer för att ge hemmen och liv. Ja. Och liv det livande vattnet. Och det livande vattnet det hela anden som han ger. Ja. Men hon framvis här att hon ser bara den naturliga fyrskära. Det är nettopp det. Hon ser inte att här och vem kan ta i. Det var lite upp för och man var ganska avvitt och smadronkor och han lyckade att dotterman sannsnar och åttan nät. Så kom ofta att han sang framför med till Jesus var salmot drien. Kvanta möjren är. Och så lyser han så Jesus är alltså. Och ja nu kan jag showa akkurat det som att han men nylär säger ja helten kan ju huxas det har haft uttryck. Ja. Helten kan ju huxas. Kan ju huxas av tog som Jesus är. Här uppe ska det känna han som aldrig här. Och så kommer versen alltså som lysa hos er här men helten kan ju huxas. Men så var det innanför. Ja. att ända det är ja. Det är akkurat ja. Ja. Det är fantastiskt. Ja. Och men det är bara så helt öjla störst att han har givit oss detta livande vatten ja. Ja. Jag säger jag kan bara ta fram min egna liv ja. Ja. Från åren och att han kommer känna detta vatten väl ja. Tui åren värta ett liv kvar som är fallet faktiskt för sträv ja. Ja. Tui huskar inte ordentligt ut då så sucha mig själv att klara liv upp till allt det här alltså. Det är också mot egna naturliga människa. Ja. Men ta han så kom. Och jag vill säga att shot vi hejer tidigt mot Jesus i min hjärta och det var inte i mina själ om det. Men så är förlöv till att smaka det här livande vattnet och det komst av omstövon som var ut dagliga liv någon naturliga liv någon alltså. Ja. Det är rösne det här tar vid för jag kan själv och det har rösten som är och i morgon det är för mig självan. Och en två timmar och huxa om dessa lötna som vi skulle se till efter och huxa om vad att Herren vill ha fram och så plötsligt Arren näkar komma vidja med jag fick vidjan och tror jag ett vidjan det är väl gott onkel komma och så menar sitter så har det nu kommer onkel och lika Arren till så gav Herren med detta om de samverska kvinnorna och det var akkurat som en filmer för jag någon hade chamar ett litet hjärta med alltså hur så vackert det är att färra ut saltafyrar och ta upp och kunna färra tåsa om att Jesus kom till Sikar i Samaria och allt det som hände här och så säger filmen det här att det är Johannes som talar det är inte vita så vet det nu Herren som talar och Herren kan virka om du inte kanst så ber du fram året allt annat gör han och Viktor Ischer här gråtliga vittna ber fram ett frälsande åra och man sa fyrsar det här ända mal vi hese det här att sända självvarp ända mal vi att sända Abel långt det för vad han heter Tjej vi vägen det är att Herren kommer in i livet av människor ja akkurat till han det är akkurat det ja och vi bara här var så inte till att bjöa att vi kom fram till att det var jag vet inte vad säga terapeutiska vittjer av folk som har bruk för tog och inte allt gott om det till flesta men verkligen är han att vi har faktiskt samma som Peter säger att han hejer då han kom till den lamna mannen utanför folkdyr när här templen och han säger silver och guld har vi inte och hvis du säger silver och guld är allt möjligt alltså inte bara akkurat det som har i handen men imest som vi kunde bjöa fram men det har vi inte men det som vi har
Ja. Det gjør vi Det det. gör det. Og i navnet Jesus Krist, Nazarean, start opp på gakka. Ja. Og det så eisen til at dette her livande året, Ja. som fer og jøknen deilige mennesker, Ja. og her som fører noen på året, Ja. men dette året her, dette kraftfullt. Ja. Og dette hever kraft til å frelse hver eneste han som tror av han. Det nettopp det at den kraften flyter i åren. Ja. Hon i åren. Og eisne har vi la mest ved meg selv og nu i alt det så tungt. Det var hele noen her ute i sjuksen og klaks fra morgen kl. 8, mittelen kl. 8 og nødt. Og opplevde hvordan lett det var ved i hele noen. Og så var det de som vi var 4, og så var det de som størtes ned og hva bevegelse vi skulle gjøre. Hvordan lett det var i hele noen. Men som jeg sier, vi er så kvinner at jeg kommer opp, at jeg kom opp ur hilden, og det var det akkurat som at bøyene var blått, altså, med mål til bevegelsen her. Men så fer jeg hjem, og så sette jeg meg her, jeg fikk meg en måltid, og sette meg her sammen med herren. Og nå var det atter latt. Etter her, som Jesus sier i hans etter, kom her til morgen, alt som strevast av tungt å bære. Jeg skal gjøre at jeg kan få. Og så tar seg han om et åk, og tar ikke åk mot artikken, og lærer jeg mer. Tog åk mot det gagnet og blir munnet lagt. Ja. Altså, nu var det så lagt å sitte her og få fra honom det som jeg bruk for det, til deg, no? Ja. Og så kom vi enda vidtjanen, at han akkurat som var en sånn ordentlig samtale vi en person om det som har herren til. No? Det utrolig kvart og det brøyter allt in i hova og sinne og hjärsta og møyen og allt det som ligger med hevor, det eldest og blir gammalt. Ja. Det kvarver fullständigt bara. Vi har kvilla sån. Ja. Det jag hör att du nämner att det här vi latt i vatten då. Så kommer jag också om att det här i Ezekiel. Ja. Kapitel 24 där. Ja. Och jag kan få läsa synter här att det är Ezekiel som för så tempelvax och det som händer här så. Ja. Nu ständer här från vers 1 att nu får han vimmer atter. Och här han till Ja, okej. Ezekiel, han vill så ta lycka här för att förklara bakgrunden. Han säger här i kapitel 4 från vers 1 att 5:e och 20:e år efter att vi var herlagt och i början årsens tan 20:e i månaden 14:e år efter stävren var tidsen just tan där kom hand Herrans iver med og han flotte med her. Og i sjånen fra gode flotte han med til Israelsland og sette med ned og ekvelig høgt fjall at tog være sjore ens og stavur bygder. Og han flotte med her og ta var her en med utkjønt var han som koppar. Han har i hånden lømband og malestong og han stod i posteren. Maveren sier vimme. Menneskesåner sutt vi egen høyre i øyren og akter etter øtlentogs befærd lade til suttja. Så du er flott her for at jeg skal lade til suttja til kunnjer hus i Israels alt ut og sarsta. Og så kommer seg kapitlene her fram etter her. Og hvis vi så kommer til 24. kapittel at nå får han vimmer atter til inngangt hussens. Jeg sa ta at vatten kom ut undan godt hussens fri estan. Til framsøye hussens vend i estretter. Vatten rann nyer undan høyre søye hussens sunnan fyri altare. Han lät mig så färre ut om norra poster och få runt vid mer utanför att idra poster att posterna i estretterventer här fick jag suttja vatten att jag säga springa upp högre med. Mävren får en estretter vid malesmör i hånden och målte 1000 elen så lät han med vea i vattnet. Det var uppe på öklära. Ja. Uppe att målte han 1000 elen och lät med vea i vattnet. Ta var vattnet upp under knö. Alltså, en här gör förbindelse kan man säga. Efter målte han 1000 elen och lät mig vea över vattnet som här var upp av mig. Ja.
Ända hever han alltså jordforbindelse. Ja. Ena för en måltid han 1000 alden. Ta vær vattnet en å som ikke kunde vea om. Du vattnet var så djupt at en kraute svimja. Ta vær en å som ikke var veande om. Ta sier vi med, du ser hetta. Ja. Men ikke sånn, og så fram at vi mer fram vid Årbacken. Ja, det. Og hette her løyve som tryggvante. Ja. Ja. Til løyest øyla negv, akkurat hese hendelsen her som Ezekiel utfyrir, ja. Ja. At vi har ånda her, Ja. men hon så lytel at det byrja vi, Ja. at vi kunne lattliga, Ja. men vi ännu ha gjort forbindelse, så kunne vi bara vassa tvärsom och täcka på öklar och men färra vid lånker. Ja. Ja. Vi herrarna och slå fär i rum. Ja. Så kommer det långt upp och till ändas så säger han till att han måste svimja. Och tar du svimmer. Ta hevet du inte samband. Nej, nej. Ta hevet du inte gör förbindelse kan man säga. Ta flyter du i vattnen. Och jag husker om att det här Sanchez Abbe Simpson lägg ut av hava. Han har ganska haft det samma i tanken här som momenten. Hette här till att kvilla. Nettopp, ja. Oj nej strepen som är för herrarna. Ja, jag också i vängan om att Sanchez har jag lärt han som smaldrankare. Lägg ut det här och hacka av kvart förrar där. Lägg ut av gott snaj här. Inte där fattas där. Akkurat, ja. Och jag också har ösning om att det är i samband med kvinnorna här. Nu du nämner att det är, ja. Att hon spyr herran, kvann hevet du? Jo, hetta, du är ju inte att dreja, hetta vatt. Du är ju inte att dreja upp vatt vi. Och brunnen är djupor, kvar hevet du? Ta hit livande vattnet, ja. Ja. Och så sammanbär han med Jakob. Och man står och större in Jakob färg och där. Som har givet Jakob brunnen och själva druckit ur honom. Han och siner hans och kreator hans. Och Jesus var i henne kvart han och vi dräcker av här som vatten ska tista men han dräcker av vatten och gev i honom ska inte tista i alla räver. När vatten och gev i honom ska vara ojon och kälta vatten som springer upp till av ett löj. Akkurat som du nämnde ju Johan och också om nettopp det här att ta flyter och i som är här. Det är något kallt särligt. Ja. Och då nämnde jag till ta inte görförbindelse och ta mest då i den sal till att det är inte vid den törliga gera. Hera gör. Att det är den nya skapningen som Jesus säger om att om du är en kristen nya skapningar och det gamla allt det mänskliga eller alltså det är 24 som så i det dagliga livet men det är färre och i egen gods. Ja, det är inte räkna vi långt. Det är inte räkna vi som närka. Men det kan tälja vi att vi lever som det som ett eget liv här gör. Det vet vi då. Ja. Så det är på en måte ett otroligt spännande liv som är tryggvand. Ja, ja. Och som sammanborn och mittlen Herran och Akkon och så hur han kan bruka akkurat lika man. Som ett livande höjlagt och gått ett damligt offer alltså. Jag vet bränna för tog. Ett lätt att kom bränna upp för han. Akkurat. Ja. Ja. Det sas tydligt och i berget här snär som du läs. Och alls nu här som kvinnan säger vi han. Och hon säger vi han hade kämmer detta vatten som du säger. Så är tyst inte att och kan bara fråga kom hit ett vatten. Och han säger vi henne. Nu kommer det allt som du inte nämnde. Ja. Ja. Färdas det och råpa mantoin och kom sig här. Kvui får han äntligen in i häsa situationerna som var som människor som hon kunde vara. Ja. Kjallsamt. Och det är kjallsamt, ja. Jag har ofta stäckat vi ser samverskvinna och allt som gång fyra år. Ja. Och en säger som är tryggve. Ja. Är tryggve till att vi skulle kanske läsa lite sen det vi är här han säger för Roba Mantel kom så här så svärar hon
I har en gammal. Ja. Och Jesus säger vi han väl måste säga I har en gammal. Du har 5 män. Ja. Han och du hever nu inte med över till. Här säger du sagt och tar sig kvinna vi han här är så att du är profeter. Ja? Men det som hon faktiskt nu blir klar över det är att vatten hever mer en annan tydning än bara att det här vattnet som vi kan dricka. Ja, ja. Det är en långsel och en toste i okkara innare människa. Ja. Och vi är skapt så läsna att vi må hava okkur till okkara sal. Ja. Jag har sagt också förr att salen är som en stor svamper som alla tunna kräver att få vattna. Men det som hon egentligen hever livet av, man kan säga salalia eller så läsna, ja. Det är inte det rätta vattnet. Nej. Det är inte det som de upplevelser och alla de förhåll som har haft vid imska män som kunde släcka tostan i henne liv. Ja. Och det här är Jesus så förbeint in och i chattna, men på en så helt fantastiska flottan och fina mat. Ja. Hon kunde ha reagera. Ja. Och sagt, kapitlet du där inne. Väl sagt. Hvor känner du här och genera mig? Jag har inte någon ringt till förvägen. Men Jesus han har tidsen så pent. Att hon säger att det lända sig att ta sig kvinna vi han. Herre, jag suttje att du är profet. Och det vill säga att hon visste att han var känd från Gud. Ja. Ja. Jag ser vidkända som här i morgon. Han säger att han har hittat en dansk tjon. Och om vikskifte och han är en tur ut i hen och de kom så fram av han och så undras de iver föringar hur verkors där tåsa vid det främmande. Det är inte att vi är färdig om fyr. En tjon om halvt år. Ja. Och de spurte sig in till kvui och i föringar var så haftligare. Och då så väl alla kontakta. Alltså tar vi så vinnarligare. Ja. Ta det spurt om det. Omgången är avvisant, ja. Och han får börja vi in i detta. Vi känner Jesus och allt det här, ja. Och fick han en länka samtal på sig ord. Tog vi hese människorna. Om Jesus och om det. Och nej, det en gång till kyrk. Och det får omgången där stället till te. Och så kom han in att det som TBI var döpt som böt och kom med det, ja. Spurte om du visste vad jag hade sagt ja till det var 14 år, ja. Och det var otroligt det var verkors, det har det lust. Han nytte det samma som präster sagt och det så det jo. Och vi svarade ja, tog jag att Linus sa det ja, den skulle vi svära. Vi skulle svära ja. Men så för han en nöje till kvart var det att svära ja till. Akkurat. Ja, nettopp, ja. Jag tryck var god. Fären, god sonen, god den heliga antan. Och så jag tänkte nettopp om att det här och i löven och tjaken. Hur nekvitt öja att bjauva falske avtøy som vi nu sitter och tar sig om. Ta jag kommer att spärja bort fram kvoi det föringar. Alltså det ångan på sig ord. Alla är lika, men kvoi det tar så vinnarligt vi det främmande. Ja, akkurat, ja. Och jag det var öde positivt. Ja. Och jag tycker vi inte att efter hatten som Jesus samtalar vi kvinnorna, att hon är nästan överlöjka. Jag blev vitt och vänster från honom. Så han var färdig vi henne in. Ja. Själv var vi henne in och i döpten här och i löven. Ja. Akkurat. Ja. Ja. Och hon har nog lyckats som värre han är. Det är så väldigt största Jakob. Man står vara större än Jakob, att var färden. Han som har givet och den hämtar brunnen här. Ja. Och han sa druckar i honom och kreatur allt det där. Ja. Akkurat. Jag tror det är verkligt alltså. Ja. Och vi här var så när jag kan huxa tanken att grunden till att den här kvinnan kommer här. Ja. Det tog in att vanliga inte vara här. Ja, nettopp. Det tror jag hon alla helst häver skam och i lövsönen. Av lövsönen.
Och kanske har mest fördömningarna från sån bygda folk, ja. Ja. Om inte akkurat vi åren alltid, så kanske vi ejon. Ja. Och så vidare, ja. Men Jesus kommer, alltså, och det så akkurat det som Kvosse ver det sagt som ver sagt. Ja, akkurat. Ja. Akkurat där. Ja. Allt det där. Hur så är det så? Ja. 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 Tui var det onkel av okkon, Ja. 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 som kanske var bygda folk tjän, ja. Ja. Och det skulle vara så att man kom ut till alla. Ja. Så är det bänge för att det har varit fördömelse som. Alltså helt otroligt det som kommer attarna här som tog det så sta. Ta i hon säger vi han ser en verkligheten om 5 män hon har haft och han som har nu inte mer över och så säger han ända vi han här säger du sagt. Sägs. Ja. Så säger jag visste där. Ja. Och så säger hon, ta sig kvinnan med han herre, så inte toars profet. Fedrar okra tillby här som fjattle, och till sig att i Jerusalem är stäger tillby jag era värld. Jesus säger vi henne, tryck mig kvinna. Och kommer på innan vi särst. Tant tog kjemor, ta i tak först ska vara här som fjattle, ett och Jerusalem tid tillby jag färd. Tant tog kjem, nu är handen i myntene. På en av vägen. Ja. Tillbe av färgen. Det är inte som fjall. Tillbe att här och inte känna, vi tillbe att här vi känner att vi flestan kommer från Götland. Men han tog kommer nu, ta en sån tillberar, skulle tillbe av färgen och i ant och sannlöjga, då inte slukar tillberar, färgen vill häva och god är ante, och ta så tillbe han, må och tillbe och i anta och sannlöjga. Det var det som han säger. Det är akkurat det. Det är här det Och till här det ligger och tar vi lyckas som få all lögn utan av ödlon och i okkara löv, i okkara antalet religiösa löv, ja. Så är chattnan uitui att han bor och görs nokkara vi hela andan. Ja, det är det, ja. Och så är alla hinner spurningar. Ja. Hver gång du, va? Ja. Hver kommer du att möte, eller hver gång du i kyrkja. Jo. Det och Jesus sammanhang är fullkomliga underordnare. Alltså här Jesus och här Jesus till exempel upp i människan. Här är det underordnade hver det är. Ja, fullkomliga alltså. Det är han hever ikke så etikettene åkene. Nei, slett ikke. Men det er eisen hela tiden øyelig interessant at han fer av det vanlige leien tja gjøten, altså til å si utan Samaria, og han måtte fære, som vi begynner i via. Tog at, som det er så steg her, at jøder kommer ikke sammen med Samaria. Nei, det kommer ikke. Det hadde ikke noe samband, da. Men Jesus søker opp alle steg, da. Altså, han ikke nøgte vi at bare hava nøkker fra utvalgt som han vil hava samband med, som han vil hava kontakt med, og som han vil slippe djeva etter livande vattnet. At menneske er menneske og hans egen. Og så Jotaner var så hatt her, som det stender i hans åtta. Han kom til sitt egna. Ja. Men hans egna tog ikke med til ham. Akkurat. Altså, det var vel den ikke av han å gjøre. Men så mange som tog med til ham. Ja. Taimon gav han måtte være bøtgått, det som sikkert han av hans, og teirefødt, og så framvis. Alt det her. Alt det var det. Så nu var han kommet akkurat til rette plass. Her har en vær som tog emot. Ja. Og eisne så utrolig vekkurs tar en tekker emot i en reaktion, altså en hva det virker jo en løyve bøyna veien, ja? Ja. Har alltid, altså. Ja, jeg har ikke ordentlig skil for det ved samverden, men det var ikke rett og gjøter og gosser. Nei. Og der hadde Jørgen egne offerhedger til å offre, og kom ikke til Jerusalem å offre. Og jeg vet ikke akkurat hva for folkesleder var det, men det var, man kan nesten si, skriver eksistenser og i egen av gjøtene. Men ikke Jesus. Nei, men det er her ikke skriver. Nei, her er ikke. Hva er det som henter i løyven og tjakken til vi kommer til han, er en kalvelting. Allt det som vi är inte mer. Nej. Och det som vi är vår något.
Och allt det där från gode som oj Kristus är samt jag kommer sig själva och gav och kontarna så där in. Nettopp, ja. Så vet och sända boys där Kristus. Ja. Och som det var gott i amen till vi och vi bejus där Kristus. Vi är satt vi god. Vi satt vi han som inte kände till synd men som god gör det till synd för jag för jag vet i honom skulle vara rättvise. Gott. Alltså det kan inte vara väkrar tillgång till nökron som vet inte väck och som inte kan brukas mer och jag ser ruinerna röjses ett nytt som ändrar vi att vara rättvise gods. Och som var det i synd och mysker alltså. Alltså kontrasterna är så otroliga stora i mitten av det här. Och det var det som Jesus brände för. Det var det han var kommit att dödja. För det förtappt, ja. Det är jag så också ett mätt att säga det är hvis du tar samma lukna människa ta för 2000 år sedan. Och i det. Så kunde vi på något om att säga att det är nekvomoner, men det grundar inte tarvner, det är akkurat som. Ja, det är så. Vi må ha vatten, vi må alltså ha det som lika med kräver. Och så är det han och känner dimensionen och jag salen som alla tojorna hunkrar och tyster. Men som bara kan mättas av en. Och det är av Jesus. Det här var vi till felaks vi tar människor som levde då. Ja, och vi tar till att felaks vi han. Att tarven är lika stor nu som ta. Ja. Att vi är och sända på istället hans här. Nettopp. Är så här? Yes. Akkurat det samma. Ja. Och vi får i hästen så efter ett mönster, ett en fyrmynd och i kosse och i han bär sig ät. Och ösne här kvinnan säger vi han bara att han har att han säger god rant och det som tillber han må tillbe han till sannlika. Och kvinnan säger vi han vet att Messias kommer, han som kallas Kristus. Där han kommer skall han kunna och allt. Jesus var henne. Det är han som talar vid det. Ja. Och ta vita vid att Gud har lagt ävenlökan in i först människa. Ja. Ta vita vid, ta säger skriften och ta passar. Så tar ju bådskapen kommer tan bådskaper som talar till hjärta. Så nu snackar vi om hjärtamål. Som talar till måle och hjärtan. Alltså det är inte evigt om en hjärtakile bådskap. Akkurat. Är så här? Nettopp. Skulle det inte virka till att detta människa som höjer en så hon fullständigt bröttest. Jo, det gör det då. Ja. Hon blir omgått den samma. Nej, han blev omgått den samma. Det har suttit så är långt fram här läser jag. Det är öjligt intressant. Ja, det är helt otroligt intressant. Här så går löten här så är det bara Jesus och en kvinna. Ja. Och du lär sig när var in att köpa mat. Det har oss nu i planen och ja. Tar det har lagt allt. Ja. Men ta Jesus har sagt det till att det är han som talar vet du. Så ständer att ut och samma. Ja. Ut och samma kommer lärsvänner hans där. Och tar undrast då att han talar vi kvinnor. Ta sig inte vi han. Jag vill till henne ett lag vi tossar till vi hanna. Så här på en eller annan märklig måte ta i människor alltså komma till samband med Jesus så det vi som är påbörjande men vi släpper inte på parst här vi är frånvarande man kan säga ta i under händer i en människa hjärta Ja. Alltså ta det bara Jesus och eller Jesus och to som så särskilt och lustare. Och jag vill säga på forskott när jag kan nu som jag har gjort som att det har lagt allt det står slopp jag vill i. Akkurat. Så det jag var oss nu och tar vad vill träna? Ja, men jag tar kommer samman och jag också nettopp att underfotla som hände ja kvart som det som Jesus nämner i Johannes 6, han säger till att kom här de måste allt som sträv nej till det kär till att han som tror han är så att Louis han sa som skriften sagt renna strömmar av livande vatten. Detta säger han och antan till skulle få som tror jag anversen att Jesus var fullkom. Alltså
Anten var ikke en, av tog han var ikke en vår folkom. Tog sier han til at det er ikke gagne færre bort. Færre ikke kommer han ikke. Men tog færre skal sende til han. Og her sørst du mennene fullkomlige brøttar fra kvidsene deg og Jerusalem. Nettopp. Og fremmet. Ja. Alla som har. Ja. Takk for til Peter sier, silver og god har vi ikke, men det som vi har. Ja, akkurat. Som du sier. Ja. Akkurat det. Det är fantastiskt det. Det är liv alltså och i god som ska som vet inte skulle men som ska leva i oss. Som ger oss levande och som är också liv. Ja. Och det här som är alltså ofta säger vi som människor tänker motsatt men möjna hatta. Men säger det som om man nu må vi röjna. Men det passar inte. Vi skulle inte röjna leva så tycker man. Vi är och allt det. Som vi säger vi skulle röjna ver. Ja. Så Jo. Nej, jag kom tankar om en man som jag kanske nämnde för en man som säger sig ta i Guds inte vara tryggvande. Ja. Men han säger så att vi med att vi som kanske inte känner Jesus på samma som tid alltså. Ja. Vi det var slett inte mot Jesus, men det är inte alltid vi talar lär som han säger han, ja. Ja. Så, och det är så det. Men jag också vill göra det som så händer vi kvinnorna, ja. Och är ständer så att ta lätt kvinnan vattenkrukke sina stanta. Ja. Og for inn i bojen. Ja. Han lukkar hoa stekka her. Ja. For mer ombåret enn det her vattenkrukkan, faktisk alt den gamla liv. Ja. Og til leder hun stand etter seg Jesus. Hun tekte ikke vissar inn. Nu her hun finner og i Guds symbolst, enn anden ikke kommet, men hun finner noe mye fra Jesus til at hennes liv fullkomlig brøtt. Ja. Og hon leder at faktisk gamla løyva vil etja Jesus, og fer inn i byen, i verleggen, og vi, og i kraft av hennes nødja løyvene. Ja. Hon sier vi falt ikke her, komme og suttje mann, som har sagt meg alt, og jeg har vi gjørst. Ja. Og hver av okkon hever hod til, att få allt och löv lagt av blika så. Ja. Men hon har finnit nytt löv. Ja. Kom ju så man som har sagt mig allt och jag har gjort. Man han inte vara Kristus. Ja. Och det är så stor avskan att de kunde inte bara vara fria här och i bönen. Men ta för dig ut ur bönen och ta lejerna ut till hans herre. Alltså ett ombrott löv. Fullkomlig. Ja. För en heilan boi. Hon fick alla bojen. Han kom ut till Jesus. Ja. Och säkert har hon färgen ett vatten och var ansmat. Ja. Och avgan hit. Nej. Så hon får ta och hinnisch förra. Ja. Och Iva. Ja. Men nu var så allt skamborster. Nu är det skammen kväll. Hon la efter Jesus och i vattbrukna. Alltså ta undrar sig just den över och min onkel då alltså att han tog skammen då. Tjockom. Helt otroligt alltså Jesus. Fantastiskt, ja. Han tog allt alltså. Ja, alltså. Det är avfärdlande människor där som kan gå ner tingt av skam och uskam. Ja. Här snäcker skammas vi och tar sig upp och ölla. Ja, det är inte gott då. Men Jesus tar skam. Ja, det är klart. Ja. Han gör det så grundigt att allt är i ögonen, alltså ögonen packa som inte är mer. Vi gott säga. Då han säger också oj honom som fattade som Jesus och blev offrad som det ständigt skriva att han la dig han och lika med någon och han röst upp i andan. Ja. Och det har hänt det samma som händer vi och vi dig ansar. Ja. Så det är gamla människor var krossfäst vi honom fyra synda likam skulle vara ett lunch. Så vet inte skulle tjäna långt tjäna synden. Och ta ett liver och skammas till att tjäna synden. Ja. Det är över att skammas över.
Ta han över brottet lov. Det är helt vis. Nej, ta skiltar man inte. Nej, det skiltar. Man säger här ständer man skiltar inte synden där. Men ta skiltar man helst inte skammen där. Nej, inte. Nej. Ankon, ja. Nej. Det är bara Jesus som kan Ja, komma in och göra hjärta, innersta väsen och bryta det här och ge sin renlighet in här och sin fri och sin glädje. Ja, då läser det. Jag kommer så man som sagt man alltid har gjort man inte för Kristus. Och så tar nästa vers till för och ta ut ur bojen och ta kolla in att lansa. Och men detta för fram bo lärsvännen han och satt och Rabbi fader att äta. Han svär att honom det är med att äta sånt det inte vet om. Han satt och lärsvännen kvar vid annan man läkar av borgen och mat. Jesus säger vi tar med om bojen det vill han så som sent med och folk för av världskansar. Så här är det som vi nämnde i början in i kapitel. Ja. Mätaren så. Ja, och här är att det här att här hooks om de naturliga möten. Ja, det är naturliga. Ja. Men han tar sig om de andliga mötena. Alltså märkligt att det läser 17 Korinthierbrev kapitel 2, ja. Nej, den förra Korinthierbrev 2, ja. Det är ett naturliga människa. Teker inte viktigt som andra godsar till de dårskaper. Han kan inte göra det. Tog till att vara dömt antalligt. Men antalligt dömer om allt. Det är märkligt och gav döme även Kristus. Och Paulus är så en vodgångtor. Han snackar vid dig i Korint om att det är att han är trångt i rum och hjärstatorre. Men hjärt åkare är inte trångt. Nej. Rumt är hjärstadickare. Ja. Tog det att hon döma han, ha? Paulus vill inte vara så liksom som han måste ha varit. Inte att ta titcha. Och då säger han vet dig att det var inte att säga för mig över att dömta att det. Och så säger han, jag dömer själv helter. Och så säger han, då är det inte för det här så kört. Nej. Om vi dömta att det att inte dömer, inte rätt så kört jag tog. Nej. God är han som dömer mig. Ja. Så det här och det ligger den rätte dömaren. Ja. Och som fattar han Nutsson, han vet att God kan inte döma. Ta han fattar han Nutsson. Och är det Kristus. Så här. Ja. Och sangren till sarsta med, men God tog en sån sarsta ju. Med sarsta var en av lattnan då i hans röjna rattfärskro. Men om du sa smjåttan han, och i vän var fyra mer, i stod oj herre en där och en tøyma fyra tär. Och vövlet. Det gamla är och möv kan inte takna skål. Och det nutja är Kristus och Jakob. Vad under den. Att det är halt en standard alltså. Det är helt säkert visst då. Och han ger dem faktiskt alltså fyra döm här. Ja. Lärsvän, han tar sig om hästar och om att hästa och en såar. Ja. Och han kommer faktiskt inne på det samma som här i 4 Korint kapitel 3, ja. Ja. Så han säger här att Jesus säger vitt men jag vill han så sent med fullt för verkansara, säger att inte 4 månader en häst kommer, men är sier tikkon lite upp eutikkar och suttje marskenar. Där är det långa kvitar till att hästa. Och så säger han att han i hästar för lön och stavnar avväxel av ett liv, så att han kunde gleda samman beit han i såar och han i hästar. Tog här är året satt en såar och annar hästar. Ja. Jeg har sendt deg ut til hester til at du ikke har arbeid. Jeg har arbeid, og til du kommer inn og arbeidet tarra. Og hatt det her samsværer øyelig godt ved 4 Korint 3, som vi kanskje har vært inne i eisen, ja. Om Paulus og Apollos, hva er det Paulus, hva er det Apollos? Det er tjenere som til du kommer til trygg ved, ja. Og så sier han nemlig at det er en såar og en vattnar, men det er god som gjøvakst. Jeg har en underfull oppleving nå en dag, vi kjører mann, og han sier ved meg at han kunne vel skilja til han.
att man kände Jesus att jotta till han vid munnen om. Det var väldigt naturligt men jag tryckte vid hjärtan. Det skilt jag inte. Alltså kvita nu är hjärta som tror jag. Ja. Och det samma kommer så en kvinna in här som är väldigt vid till att jag samtalar vi han om det här. Och hon säger så han säger så igen att tog så vart det här snär hur skulle man trycka av hjärtan och säga. Så säger hon ta to trösta Jesus. Så tröstar vi hjärtan. Ja, hatta vart det sig. Ja, särskilt ja. Är så? Ta check upp för hon. Ja, det verkar inte upp men lukar som han fänger hatta han glömde akkurat hur stack skärmarna. Ja. Och så vi hjärtan och tror en till rättvise och vi målen och hjärtar en till frälst. Hjärtan och tror en till rättvise och målen och hjärtar en till frälst. Alltså oj ja. Vi akkurat vanliga dagliga tale så på en måte skiljer vi det och på en måte skiljer vi det inte. Nej, vi skiljer det inte. Så kvar vite och just nere. Ja. Det är Kristus. Ja, men vi människor tar så öla ofta om sinne och om vite, ja. Men vi här för när vi bara tar så om hjärta och munnen, ja. Och det är näka här. Vi vet nu kallar vi det så här sentens för hjärtamål. Ja, nettopp, ja. Och vi vet faktiskt alla människor kan vi ta som hjärta, vi tar som hjärtamål. Ja. Man kan nästan ta som hjärtasorg. Ja. Och man kan ha poäng i hjärtan och så där. Ja. Och så heter det att vi hjärtan att tryckva. Att ösa någon inre människa har finns det här fulla vissna. Ja. Kvar det tryckven och det är inte vite. Vi kunde inte fatta det vi vet nu. Vi kunde inte rättare sagt vi kunde inte roma det vi akkurat vite. Ja, nej, det är möjligt. Ja. Tøy upplever vi ofta så här låter det här. Det är liksom ständigt stilt. Ja. Alltså vet det att kapitulerar. Chamer alltså. Ja. Det röker inte, ja. Men tar öra gott att läsa det som ständer Rembrandt touch och tar Paulus i bra hjärta sig mot och barn mot till gott för timar att det ska vara frälst. Alltså det är jötarna han skriver till romvärjare. Tøy djevet har mot han vittnesbord at de har ogenskap for gode mennesker i Chile. Altså hatt det foringen. Ogenskap for gode ved Anker Chile, ja. De kjenner ikke rettvise gods og røyne jeg får lese sin egen rettvise. De har ikke bakt seg under rettvise gods. Og her ligger det, bakt seg under rettvise gods. Tøy Kristus enda loveren når hver tøy det rettvise som tror, ja. Och Moses skriver ju om rättvisan av lovene att en människa som ger detta, att detta ger ska leva av tog. Men så säger han, men rättvisan och ger av tryck säger så. Alltså rättvisan själv är ju en person. Vet du rättvisan Guds och i Kristus. Så det är en person. Hon säger så, att en människa som ger detta ska leva av tog. Men rättvisen och av tryck det hit. Säger så, säg inte hjärtatøyden, kvar ska fara upp till himmels till att få Kristus nyer. Eller kvar ska fara nyer i avgrundna till att få Kristus offren och dig. Vad säger hon ta? Så kommer han till det här. År ger den här och i munnetøyden och hjärtatøyden. Här kommer han bara vid munnen och hjärtat. Och så säger han att det är att det här år är den här och i munnetøyden och hjärtatøyden till år om trunna till som vi pratar till om tog vi munnen och hjärtat Jesus som Herre och trots att hjärtan är godröstan och för en dig så ska du vara frälst och tog vi hjärtan och tror du inte rättvis och munnen och hjärtat är inte frälst och skriften säger och angen tror att han ska vara till skammar. Alltså det blir så otroligt klart. Och jag sa att då är sån där personen. Ja, jag har det. Alltså, har det. Ja. Men det betyder glömma en låt. Hur det är. Då är att
att ta du läser 17 Korinthierbrev 2 och du kommer ner i kapitel så sägs det här att fast grundvattlar Guds stentor och över detta insikle att Herren känner skyne. Så ja. bara till sen att vi känner han. Så är det väl öliga uttryckt. Ja. Hvis det var att vi skulle känna han. Ja. Nej, Herren känner skyne. Akkurat. Och kvart han som nämner namn Herrens håller sig fra orättvis. Ja. Alltså att helt en standande att minnas. Ja, det hade helt annars. Ja. Jag sa då just ner. Ja. Mannen och ta kommer jag också om kom till en person som andra har så. Ja. Akkurat. Och jag upplever häste av hur det fungerar där man hästar. Ja, nettopp. Att uppleva att han också var öjd. Helt det var så. Ja. Intressant ja då. Jag har helt öjligt sant var det alltså. Men så att det här är vi nu för att komma till han som framme mot det ändliga. Ja. Men du är också om att jag nu tar och här vid inte här att så ständer att han då att han säger vi lärsarna att du kommer in i arbete tarra så säger ständer att nekvers han vill och in och komma till skick och han att du så kvinna säger. Ja. Ta i hon vittna han har sagt mig allt och jag görs det. Ja. Så sen vi att ta in samverka kommer till hans båtar han stäcka chassar han värt och här tvär det. Ja. Og oppatre mange ånder komme til trygg at du som han taler, ja, de søtte vi kvinna. Nå trygg vi ikke langt at du som du har sagt, til nå har vi sjølvhørst, og nå vet vi at hesen sannelig frelser i hemsens. Ja. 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 Så, og det akkurat han det her prosessen her, at ja, to lustar til høyre, og du kan høre, hese førende, kanskje høre okken på Paul og med Daniel, og du kan ha hørt nekvar, personer eisne, ja, men høyre rødt hansare, og så at trykva sjølver av det som han hever sagt, det som han taler inn i hjertet, det faktisk det som gjør monen. Det bara att hela hansare som kan frälsa. Ja. Ja. Och ofta är det så löjet eller så stottligt här man så ofta att ankre kom till tryck var han och när det hände och hur det hände alltså det kan vara så halt det är inte så chock säga att det kunde hända alltså. Nej, det är nämligen det. Det är det år är det på att han var annars. Kvar är räknar vi hämta kvinnan skulle komma. Ja. Men det visar Jesus och ordentliga hur det kan hända. Och det bara händer. Tog är att han gör till att det händer. Ja. Han för in och i livet som människa. Och människa, det är i grund av dörras nej. Jag sa själva. Det är vitt. Det är inte bara livet och räkna liv. Ja. För det är dörras nej och själva. Ja. Jag huxar bara lycka att läsa det här efter det som du läser. Ja. Att här i Rambrand Tutja. Ja. Att om du i mun och hjärta Jesus Herre och tröst i hjärtan är god restan upp från dig så ska du vara frälst. Du i hjärtan tror en rätt vis i mun och hjärta en frälsa. Så heter det här att skriften säger ju ongen och i tror han ska vara till skammar. Ongen moner av jöta och gricka. Hin samme ju Herre allra och no ryker för allt de som kallar av han. Ja. Och så heter det här. Tui kvart han og kallar av navn Herrans skal være frelster. Det kan ein og hver av okkon gjøre. Ja. Du som lustar og ser, Ja. kallar av navn Herrans, og navn Herrans, det Jesus. Ja. Jesus Kristus, Guds son. Rätt. Att det är underfullt att man kan sitta så lös och prata. Och nu är kommit till ändan. Ja. Här som sinne och tackar han för det. Att han gav oss mig till att samtala. Och så må vi göra det i ett lansare som ger växt. Alltså. Ja. Vi kunde inte göra växt. Det är akkurat det. Vi är to. Ja, jeg kan godt bli, ja. Gå færg i himmel og Jesu navn, og så takkar vi til her. Takk for at du erst lysens opphav. Du erst løyve, og du erst løyv.
Takk fyrir feira du gavst sån tøyn fire synder okkara fire deie okkara, fyrir andalega deie okkara, fyrir at vi trunne han skulle eia etta evige løyve, som andetøyn virksamer ui okkara gjørstum, og verir til inntil tan det to kjemur og teker okkara heim til tøyn her. Takk fyrir det, takk fyrir det underfotla evige løyve herre. Har takk fyrir hesa løtene eisne, og saman vi mine syskjen her, Anje og Paul, så innskje jeg var sikna ein og kvann som hever lusta, se og lusta, etla bæra lusta hesa løtene. Takk fyrir at du er den samme, og nå ryker for alt de som kallar til her. Takk fyrir at ein og kvann som kallar av navn til Herre Jesus, skal være frelster, og trutt herre. Vi var sikna land og folk okkara, og i tøyn og dyra bæra navn i Jesus. Amen. Og vi hesson så var hesson pastoren av Gjerstamal kommet at enda, og vi tror for å takke for okkon. Og vi tror Anja Hansen som tek seg av det tekniske og at redigere. Og så det Paul Ferre og jeg selv Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper, og la meg legge at pastor av Gjerstamal jeg suttet av YouTube-kanalene Iktus Sjønvarsp. Hesson pastoren kommer eisen av her, og han kommer eisen av senter av Tjej Kristelig Kringvarp. Så en annen affær, tusen takk for Jesper.